5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okej. Okay. Om jag går fram och slår någon med den här. Mm. Så kommer den explodera. I ansiktet på den. Båda kommer det. Ja, den går tillbaka. De är där borta. Jag ser dem. Här. Du går tillbaka i huset, ja. Kan vi inte? Det var höger om dig. Din jävla blind idiot. Höger om dig. Höger om dig. Din blind idiot. Nej, där är det. Okej. Där är det. Okej. Okay. Jag har ett mission för dig. Ta den här. Ja. Ta den här. Okej. Ja. Och så har du den i din hands. Så bara springer du rakt in och bara slår. De baitar oss. De har eventuellt vapen alltså. Ja, nej. Han är på mig där! Han är på mig! Bara försök träffa han! Bara träffa dem en gång. Han dog! Nej. Jo, han dog! Han dog! Han ligger! Ja. Lyfta han, lyfta han, lyfta han. Jag finish han! Gjorde. Ja, du fick han. Vi knockar vann det va?